Nu är vi på plats här, Stockholmsmässan, allt för sjön. Våra monter börjar bli klar, det är dagen innan öppning. Och jag tänkte passa på att visa er vår monter som ni hittar i C0934 och den här andra delen som vi även har som heter EÖ06. Om vi då börjar med min båt, Meiko 18 LTS, så är den utrustad med bland annat detta nya HDS 12 Carbon från Lowrance, och det här är faktiskt den enda båten på mässan som har den här nya produkten. Den har inte riktigt släppts på marknaden än, men ni kan även se den i Navicos monter. Här har vi Smartcraft-mätare från Mastervolt, Mob Plus, trådlösa dödmansgreppet installerat. Går vi vidare här så ska vi kolla på litiumbatterierna installerade från Mastervolt här. Det är 3x12 volt. Här är 24 till elmotorn fram. Här är 12 till annan förbrukning. Trebanksladdare. Landströmsuttag. 115 hästars Mercury Pro XS. Powerpole. Cisco-fästen. Och Cisco-spöhållare här. Motorguide XC5 och HDS 9 Gen 3. Ranger VS 1680 VT, alltså walkthrough. Det är när det är en full ruta så som man kan gå igenom i mitten. DC finns det också i, då är det en konsol där, alltså dual console. Och sen så finns den i SC-variant med bara en vanlig styrpulpet sidokonsol. Här är utrustad med Mercury C Pro 90 hästar. Ja, men du har väl gjort någon order nu, har vi inte det? Och här har vi Nitro Z17 utrustad med Mercury Pro XS 115 hästar. Nitro Z19 Sport. Den här hybridbåten som är både fiske och fritidsbåt, den har en 150 hästars Mercury 4-stroke, powerpole. Just den här har faktiskt precis varit nere i ryggen med sin ägare och det ryktas om 13 plus gädda tagen från den här. Och här har våra återförsäljare Marindepån i Stockholm ställt ut en Tracker ProGuide 175 Combo. Som vi även har fullutrustat med massa grejer i det här VersaTrack-systemet. Så alla kan kolla hur smidigt Trackers VersaTrack-system fungerar i verkligheten. Och vilka smarta tillbehör det finns. Här har vi Stratos 176 VLO. Med en 80 hästars Mercury 4-stroke. Här håller Erik från Komstedt på att sätta upp ett Fusion-system. Hur går det? Blir det något drag här eller? Det ska bli ett jävla drag här. Meiko 19 CPX. Fullutrustad med Simrad. Batterier från Mastervolt. Och den här 36 volt Riptide Minn Kota Ultera. Mera grejer från Komstedt, Hummingbird-prylar.
Och här har vi Tahoe 450 TF. Där är Krisse. Han ska ni prata med här hela veckan. God, glad, kex och klar. Tja. Ja, det här var alltså 8 utav våra båtar, men vi har en till. Vi ska gå och kolla på den nu. Ja, här står den, Europas första Nitro Z19 i östra entrén. Den är fullutrustad med dubbla Talons, 360-givare, en fet Mercury Verado. Den har Hummingbird och en Minn Kota Ulterra i fronten. Ta och kolla in den här på display här i östra entrén. Och sen så står vi då i våra monter mellan lördag den 4 till söndag den 12 mars. Monter 09:34 och EÖ 06. Vi ses!